Riks rapporterade tidigare att en reporter på Sveriges Radio Ekot inlett en relation med en islamist som enligt Säpo utgör ett säkerhetshot och är en central figur i den, i den islamistiska miljön i Sverige. Det rör sig om reporten Sanna Drysén som har intervjuat islamisten Rad Al Dohan vid ett flertal tillfällen. Dohan är son till radikala och utvisningsdömde jävla imamen Abu Rad. Doan som enligt regeringen tidigare blivit utvisningsdömd är idag skriven på en Stockholmsadress tillsammans med Sanna Druséns mamma. Riks kontaktade Claes Bertilsson som är presschef vid Sveriges Radio för att höra hur det här påverkar förtroendet. Och han säger till Riks att man agerat så fort man fick vetskap om ärendet. Sanna Drysén arbetar inte längre kvar på Sveriges Radio utan sa upp sig själv under sommaren 2020. Många har nu riktat stark kritik åt Sveriges radios agerande, bland annat Expressens politiska redaktör Anna Dahlberg som twittrat att Sveriges Radio borde avpublicera reportagen med Radal som gjorts av Sanna Drysén. Men Sveriges Radio har valt att inte ta bort Dryséns tidigare publiceringar. Ekochefen Klas Wolf Watz motiverar det i ett pressmeddelande med att reportagen fortfarande är nyhetsmässigt relevanta. Tack för att ni tittade på Riks!